Jag healar Hakkar. Ja. Du ska ta på bossen här, kille. Jag vet, men jag måste... Okej, är du med på att heala den andra killen? Torgald, var med tanken där! Torgald, var med tanken där! Är du trög eller? Du, Dekar, du är också trög! Du ska inte stå där och kolla bara, du ska komma med oss! Gå! Låt dem ta agro först! Attackera inte! Sen nu, kör nu! Håll agro killarna! Heala, var med mig och sånt! Hur ska vi göra nu då, nu när man blir infekterad? Jag ska ropa mina kusiner, grabbar! Jag ska ropa mina kusiner! Nej! Okej, okay, jag har bara ätit, Sofia. Du har på bossen. Bob blev gul, nice. Min Bob blev gul, det är inte bra. Håll den stora ätten, han kommer mot oss. Bra. Ni kan attackera, men då ska inte dö. Kolla, en håll på dör. Kolla. Där. Jag vet. Som ni vet, jag kommer bara dö helt random snart, så det blir så. För att ni... Det är någon som gör extra DPS, Torga. Det är du som gör. Nej, jag attackerar bara här. Man såg att du gjorde det där. Så. Jag attackerar Lich King. Jag attackerar Lich King. Vad är Lich King? Hej, vi... Ut på kanten. Kom igen. Fort. Ut. Okej, nu är Atsen. Jag har Raging Spirit, jo. Okay. Alla på Atsen. Nej, tanksen är på Atsen. Nej, får gå döda Raging Spirit. Vad för något? Döda klotet, annars kommer vi wipa. Döda det då. Skjut det, darar, skjut klotet, annars kommer vi wipa. Ja, jag skjuter. Jag skjuter nu, så. Det är den stora. Ta den stora nu, för. Nej, döda! Jag tar klotet. Jag tar klotet igen. Håll ni koll på Atsen. Han attackerar mig, killen. Jag har koll på klotet. Det är lugnt. Jag kan inte ta den är för långt bort nu. Nu. Jag är silensad. Ja, det är lugnt. Jag tar klotet nu igen. Vilken idiot. Han tog min här. Jag vill ha sina tusen mamma. Men killen, vi kan göra det. Okej, bocken! In! Hur gör man nu? Vad ska vi stå nu? Stackars med. Bara attackera. Nu kommer komma svarta grejer nu. Och sen nu kommer det komma grejer som tar oss bak. Vi måste attackera den. Jag kommer flyga. Någon kommer flyga iväg. Där. Den är där. Attackera Atsen. Attackera snabbt, killar. Attackera. Ja, det där var för sig. Kolla, det är så det händer. Det där var ju dumt. Det var dumt, kolla. Där är inte bra. Wipa det. Löp. Jag kommer kicka dig snart, kolla, vi dör ju Buffett ännu. Det är därför man står i mitten. För att vi kan hinna attackera dem. Där är det fel. Stå i mitten alla. Göm er och sånt. Ta mig till mitten! Hila. Jag hoppar efter då, min bön. Hila Krasso! Fått ett smeknamn där. Ja, vi kunde ha gjort det. Kolla, vi kunde ha gjort det. Crash, bing, bang, boom! Ut! Vem är död? Vänta, rebirth! Jag kan rebirtha dig kanske. Ja, men jag är fan nere i stil. Okej, killar, snabbt. Hoppa efter om du vill. Gör inte det! Du gör det. Okej, jag hyrar kanske. Ja, jag tar. Dada, ice spear. Det är lugnt, jag tar. Du dog! Tyst nu, Tolga. Låt oss inte wipa. Vi kan göra det där fortfarande. Healer, försök, ta allt du kan du. Ja, med slutsen. Lite om bara, snälla. Jag är nära om alltså. Fast jag har inte tryckt på... Nu kommer den enda grejen komma igen. Ni måste döda den snabbt så inte vår andra... Healer, själv bli flum! Jag tar Holy Radiance. Jag är rädd! Healer, ta inte onödiga attacker som tar mycket mana, okej? Eller? Jag har 8% kvar, mana. Nej. Det är inte bra, det där du. Åh jäklar, du skämmer. Hoppa in. Skit. Jag fokuserar all heal på, vad heter han? Kassoni nu. Ja. Så aggro så är det bra. Okej, kolla, vet du vad du gör? Det kommer komma adsen, okej? Det kommer komma adsen. Glöm inte, alla, jag tar den. Alla går på adsen. Ni skiter på adsen. Jag har intervain om en minut. Ah. Nej, tack, men ta adsen.
Han kommer ta den. Vad fan gör du till ett portet? Ja, det där gjorde vi fel. Det är inte du som ska ta den. Han har bara 29% kvar ändå. Okej, attackera Atsen där uppe. Atsen där uppe. Atsen där uppe. Där uppe? Hur ska vi kunna slå på dem? Jaha. Vi kan inte slå på dem. Jag hade den där saken där inne. Nu har det typ rätt tillbaks. Snabbt. Gå ut. Nej, det kommer inte. Du måste bort från de här grejerna här. Förlåt. Stå under det file. Du får inte slå i file. Nej, jag hoppar på precis ut. Men vi kan ta den. 20%, kom igen nu. Men poppa alla era kedjus nu. Har vi en kommande? Jag ska poppa timer. Jävlar, packade bara fort till och allting. Nu poppa timer. Timer, vi har ingen. Vi har ingen. Ja. Vi tar det, vi tar det. Poppa. Jag poppar allting som jag hade. Yes. Nej! Yes! Snyggt! Vad hände? Vad hände? Du, ingen tar den. Stanna kvar där i alla fall. Jag vet om du får Achimens faktiskt. Som jag kommer inte ihåg att det här hände. Jag vet om man får Achimens. Ja, vi klarar det. Yeah! Nästa vecka kör vi heroic och sen hittar vi fler. Han dog ju, han lever ju fan! Vet du vad det sköna med det här är? Jag spelar in allt! Jag dog! Vi kan ta det här i 10 heroic själva. Det var bara ett, vad heter det, Duick dog så tidigt. Ja, för att sen tog han. Mm-hmm. Hade vi haft Duick skulle vi kunna tatta lätt i 10 heroic. Ja, du vet. Fan, jag lever inte jag idag! Ej, kan jag få lägga ut det på YouTube? Det är så himla kul. Han lever ju. Han kommer rösta oss. Acceptera det när han kommer. Och sen är det full DPS på den. Ska vi bara... Vad gör han nu? Han tar våran krafter i YouTube så han ska langa kul, du vet. Jag ska ta er papper, mammor. Jag bara kom, vem är du? Höger, vänster. Ah. Vad får jag en grej bara? Han heter Tolga. Ja, Tolga. Vad får jag en grej? Hur skulle jag kunna klara och liksom sol och hila typ defung och sånt? Liksom min mana skulle varit slut för länge sen, för detta är ju lätt heal egentligen. Mm. Alltså vad gör du? Använder du Regroth hela tiden eller? Jag använder Regroth när jag behövde använda den, men annars använder jag Rejuvenation och Lifebloom och Wildgrowth. Detta är nice. Detta är nice. Nu kommer du lira. Det går såhär. Det går snurra runt. Det är fett nice. Detta är fett nice. Och men lol, jag vet varför. Kolla den här skillen som spelar på den här Lifebloom innan har ju inte sockat, vad heter det? Spear. Oliver. Ja? Du vet när pappan frågade att Lich King sent pappan till fråga till fader, is it over? Ja. Pappa bara, nej. Den resetta som en vecka. Mass resurrect. Ta den. Awesome. Nu ska jag hyla er. Nu vill jag bara. Tvätta! Kom igen nu grabbar. Kalim! Jag ska poppa allt jag har. Derek, du kommer vara. Ja, du kommer med. Boomfang spam. Han dör. Det är jag som gör allt. Vad gör du? Det är lugnt grabbar. Det är lugnt. Jag tar av mig morfar. Ja! Jag bara skojar. Du droppar axeln och du droppar. Visst. Fan, vad är det där för skitgrejer? Oh, den axeln vill jag ha. Det blir fin. Ja, jag bara.